Nå hej och välkommen tillbaks till Mix. Det var länge sedan. Tja, vet du vad? Idag ska jag säga helt enkelt att det kommer att komma nya videor, helt fräscha videor och allting, som vi har mycket, mycket nya idéer. Vi hade lite paus, men det var för att det var mycket skola och mycket olika saker och ting. Men det kommer att komma mycket nya och gott och blandat saker och ting som jag heter med Mix. Så jag kommer att säga att i alla fall det kommer att bli svinbra videor. Och någonting annat också som kommer att komma. Yes. Så jag tänker vi kör på så. Yes. Älskling, kan vi inte bara dansa en gång till förrän du går? Älskling, kan vi inte bara dansa en gång till förrän du går? Typ, jag tror det var bra detta. Tror du det? Jag tror det. Jag tror det var bra.